Såja. Åh, bomben! Kolla hur bomben landar! Oh my god! Oh my god! Han gäller alltså, jag tar fan till fan. Snyggt. Snyggt. Oh, det är så fint spel. Vanilla. Bra, nice. Försök få plant också. Jag kan boosta det mot. Där ja, snyggt. Inget short. En lång. Kommer short. Nej, han är lång. Du lever. Hur lever jag? Jag fuskar. Ja. En mitt minus 40 tid här nu. Planta ismåken på ett konstigt sätt. Fick han? Ja, du fick han. Nice. Vad fan? Ja! Yeah! One B. Nej! Jag trodde jag fick honom! B. Eller banan. Och två. Åh herre. Så ja. Ja, han gick upp och dödade alla bara. Snygg free fire. B två sist. Han måste en. Bogdans lag. Det borde vara en på B. Jag tror att han var B. Ja, ja. Gå av då. Han avslöjar sig väldigt hårt där. Alltså. Lol. Hail det behöver inte du göra förrän du har plantat. Okej. Okay. Tror du skulle hoppa ner och dö. NANI! Oj, oj, oj! Yes! Så bra! Alltså, vad grym du. Johan, det är jag. Ja. Läggad. Bra. Åh! Alltså, vi har ju en synergi, måste man säga. Måste göra en sjuk jävla rotate här. Det kan vara... Ja, det är så jävla bra! Nej! Nej! Måste! Och sen Redemption Arc. Redemption Arc. Det är så jävla fint. Snyggt, Massa. Han du eller? Du fick ett 81 bra damage. Hej då. 81 damage på handen. Vad vill du då? Synd att du bara hade en pistol, Johan. Jag vet inte. Det hade varit gött om det hade funnits andra vapen att köpa. Ja. Synd att du inte gör det. Jag bombade. Ja, det har ni för fan. Vilken lyx. Då kan han ju inte gå in A nu. Jag fick godkänt på logiken trots att man inte kan tro det. Anke är singel. Yes. Det är jävla big brain. Han kommer nog misstänka det. Det är inte gud. Det är väldigt viktigt. Har vi tid för detta? Where is the bomb? On the way, the secret. Den fan du. Det är en map. Ja.
What? Det är så jävla bra. Why did you see you? Why was there? Oh, jag fick ett running HS! Hur långt har du vunnit? Throwing flashbang. Oh, Anke, du är så... Oh, ja. Jag älskar dig. I've got your back. Det var bomben, på något sätt. Just det. Men den får man tag i en sinom tid. Nej! Grenade. Oh. Är det 25 på? En med två, enkelt. Oh. Jag såg honom inte, jag såg honom på kartan. Du TP-ade till hans OS alltså. Vart är du på? Där. Flashbang out! Must go. Go away. Terrorists win. Jeez, heaven. Oh, no. Grenade out! One of the door. Alltså, du, han är inte, han är inte. Alltså, fan vad nice. Han har hängt absolut inte. GG. Ingen dark. Xbox. Död. Okej, sista. Mitt, mitt. Kan man säga om man tycker det är så kul? Nej! Nej, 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 nej! Jag gjorde det så snyggt och så sen chokade jag hårt. 4 sekunder. Bomb. Bra, Alex. Ja, ah, nice. Still är ju inte ens Hild baklänges. Alltså jävlar vad vi... Va? Jo. Nej, det blir inte. Nej, just det, det är det inte. Jag fan inte ens tänkt på. Vilken jävla revelations vi kommer. Det hade varit så kom. Fast det är ju Hild om man läser baklänges. Nej. Nej, det är det fan inte heller. Vad om man läser för... Hur skulle det bli... annorlunda om man löser det jämfört med om det är baklänges. Det blir ju helt baklänges ändå. Nej. Ja, men läs det. Försök att uttala det då. Alltså det blir ju hlid. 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 Ja, det är inte hild. Jag pushar mot hål. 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 Hild har detta. Han är genom hål. Två hål. Hild gömmer sig på B lite. De kan komma och se till. Det är jättebra. Är ni på B-site? Två genomhål mot B nu då. Båda B. Två. Det är fint. Va? Det är så jävla fint. Jag blev flashad och så drog vi vann i rundan. Man får ju tycka så om man vill. Bomb mot mig. Flashbang. Jag blev ägd på B. Jag dödade någon. Va? Jag sprang in i en... Åh, oh, du ägde honom på samma sätt som han ägde mig! Det blir en flash för bananerna. Oops. Cool smoke, bro. Watch out, banana push. Jag vill livet. Nice, bro! You are winning this game. Super! Big brain smoke! Big brain smoke! You are fucking doing this. Okej, bra. Vi fick äntligen. Åh, han är träffad. 87 på en. Och 73 på en annan. Nice. Två låga. Vi bara plantar av, vinner rundan.
bara att lägga bomben. En uppe, bakom min smoke. Ja. Yeah. Någon måste hålla bakom oss. Jag har bakom, Men jag bara annars kommer ut, så står jämnt före. En är fort med mid typ. Alltså. Nej, sista låg. Ja, det är så jävla bra! Och det är en ace! Det är en fucking ace! Nej. Så dåligt. Gött. Det var han som var clear då. Ja. Åh. People B. Woo! Fucking up. I'm flashing boiler. Two more. One bad night. You can go be good. One watching. What, one water? Watch out. I can smoke you guys. That's like 1-7, 1-7. Ahaha! Ahaha! Yes! Good luck. On pull! AAAAAH! JANOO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